Ett lågtryck över norra Tyskland på väg till Polen för idag in en hel del snö till södra Götaland. Snöfallet har idag rört sig upp från Danmark och in över Skåne och det sprider sig ikväll och i natt upp över resten av Götaland. Ut med ostkusten kan också blåsa en del med friska ostliga vindar. Och det är framförallt södra Skåne som de största mängderna väntas. Fram till imorgon bitti så kan delar av Skåne få upp mot en decimeter ny snö. Och i och med att lågtrycket rör sig väldigt långsamt och nästan stannar över Polen så väntas det snöa under hela dagen imorgon. Snöfallet mattas av i Skåne imorgon kväll, men i östra Götaland, Öland och Gotland så kan det fortsätta snöa också hela torsdagen. Men inte lika intensivt snöandet och då temperaturen ligger nära noll kan det förekomma inslag av regn.